på ICA sponsrar lag Paralympics. Och snart kommer skidåkerskan och medaljhoppet Helen Ripa in och lyser upp oss med den finaste av idrottsliga symboler. Välkommen! Det är lugnt, gott folk. Faran är avvärjd. Hur tror jag lyckas stoppa den här galningen från att sabba ceremonin? Du kan ju inte ha en fackla inomhus. Är du helt vansinnig?